Om man skulle fråga SMHI om det här, då skulle de säga att man skulle vara glad att man hade fått se det. Att det var fantastiskt och mycket ovanligt, men inte onaturligt. Där ser ni då solen. Och sen så ser ni de här vågliknande fälten som går i ett kryssmönster. Och sen så den här... vad ska man kalla det? Ljusbrytpunkten. Måste bli slut på den här skiten. Nu är den borta. Det här är inte naturligt väder.